show me there's something more to us than the same old thing. No usual affair. I will never dream of your love to take me there. Tjena vloggen, dag 4 här i Vantorans Alperna. Idag ska vi prova att göra lite schyssta hopp och tricks och se hur det går. Jävla bakfull. Måste ta en back.